13:29. Skulle titta i en cover det då. Tackar den där. Och i A har vi den här. Så förändring i X är lika med förändring. Skillnaden mellan de två punkterna är X-värde på dem. Oftast börjar man med det största. Så. Nej, förlåt, det ska vara X. Så. Så har vi större. Så 2 minus negativ 2. Så har vi 4. B. Förändring i Y. Så har vi skillnaden mellan de två Y-koordinaterna. Så vi börjar med 14, därför vi började med 2. Vi börjar hela tiden där. 14 minus 3. Så har vi 11. Så C, linjens slutning, det är samma sak som K. Är lika med. Det är litet K skulle det vara där. 11 fjärdedelar. Eller 2 och 75. 2,75. Om ni svarar, det är positivt ska det vara.